Det här är Blåhaj i Minecraft. Och där vart Astor, Olof, Samside och Max Mix. Och de vill sno Blåhaj. Okej, stopp. Låt mig spola tillbaka till början så tar vi det därifrån. Vi kan inte höra dig! Okej, vänta här. Nu ska vi se. Hallå, kan jag höra mig nu? Ja, nu hör vi. Välkomna till min affär Block. Ni har tre liv var och lyckas ni ta Blåhaj från mig vinner ni. Minst lyckas ni vinner jag. Som ni ser har ni ett minfält framför er. Och låt mig demonstrera vad som händer om ni hyver snett. Ja, Max, det där kommer vara du. Kommer det där vara jag? Ja. Framför er har ni också en låda med hjälpmedel. Så lycka till. Okej. Vågar man gå fram här då? Först här. Skor. Oj. Skor. Åh, du kastar dem. Vänta, kasta skorna. Vi ska ta på skorna. Ska vi testa att spränga den här framför oss så vi kan gå fram här? Ja, men det tycker jag. Det tycker jag. Nej, men Olof, jag kan ju ta min skor. Okej. Okay. Jag missar också. Men va? Hur dåliga är det på att ni använder era skor? Hallå. Ja, det kan jag kasta den. Inte ja, kasta så liksom. Men... Hallå, nästa gång är det någon annan som offrar sig. Vänta, vi har ett lead här. Vi kan kasta den här repet. Vänta, hörni, vi kan gå här förbi. Oh my god, det här är ju spännande ju. Jag tänker vi kan gå så långt vi bara kan. Du klickar på den! Va? Ja, det här är det sämsta stället att vara på. Jag ska tillbaka. Hoppa över några. Du klickar på det igen, hörde jag, Mike! Vänta, vad är det där för gömda röda pluppar? Är det också minor fast under marken? Wow, de ser gömda ut, ja. Jag tänker så här, vi kan testa om att explodera något. Ja. Oh my god! Och vänta, hela yttre kanten fylld med miner. Så vi måste ha något sätt att spränga dem på. Eller hoppa förbi, yes! Okej, Marcus, din tur. Varför jag sist? Känns jag känner igen den här butiken. Ja, oj, det här känns ju inte... Okej, du bara gick på det här, ja. Följer pilen här, checkpoint. Ni klarar er genom minfältet. Ja, där uppe står han med sin delfinger. Jag undrar vart restaurangen är, för jag blir hungrig. Ja, det finns mat där borta. Ni kan gå och ta för er om ni vill. Varför lät du så snäll nu när du sa det? Oj! Nice! Okej, vad gott. Nam. Och sen tror jag att ni kommer behöva de här. Oj, instruktionsbok. Hur man lägger lådor på varandra så man kan hoppa upp på dem. Ja, just det, hörni grabbar. Jag glömde nämna att butiken är nu stängd. Va? Nej. Oj. Wait, what? Vad är det där? Jag visste inte att det såg ut så här när butiken var stängd. Jag har aldrig varit inne i en stängd butik. Plocka upp lådorna, plocka upp lådor. Men det är folk som är anställda här. Men vadå, kan vi mörda snubbar alltså jobba? Ja, jag mördar någon här nu. Okay. Vänta, vart är vi vill? Vi följer väl pilarna, var leder pilarna? Eller ska vi upp här på mitten? Den här? Ja. Vi vill upp till taket, tror ni, men vi måste bygga oss upp därifrån. Ja, okej. Ja, det blir det. Okej, du har lite paket här borta. Jag får hoppa hylla till hylla här. Men vadå, jag är ju fast här, det är det ju. Är det dig alla vill åt? Ja. Är det visst steg här med mig också om du ser mig? De klättrar upp! De klättrar upp! Du kan hoppa hit. Ja, bra. Jag kan inte bygga på ju. Man måste bygga i mitten. Exakt, det är så mycket. Vi måste ha jättemycket lådor för att kunna byggas upp till toppen. Hur många lådor har du, Marcus? Jag har ingen. Jag har en nu. Jag hittar en. Jag har en till nu. Jag hittar en till. Men då. Vi lägger ut lådor här. Okej, jag har lagt de första två. Lägg en på den andra så kan de inte hoppa upp den. Okej, så vi får bara bygga upp en trappa upp antar jag. Så vi får alla måste komma upp här. Vänta. Vi bygger upp här lite. Kan jag hoppa upp? Ja, du kan hoppa upp. Nu. Det är en snubbe där ju. Nej! Nej, vi har inte nu! Ja! Okej, då bygger vi oss upp här. Oh my god, vad mycket folk det är. Jag bidrar med en låda. Jag tittar om vi behöver alla, för vi är uppe nu. Ja, men vad bra. Ja, nice. Jag tror att det är en utgång där borta. Ja, vi kan gå dit då. Oj, låda. Åh, bra! Bröd! Jag har en stol! En checkpoint! Välkomna till lagret! Tyvärr så är det översvämmat, men det är ett ytterst bra tillfälle att släppa ut mina hajar. Hur lyckades han översvämma sitt lager? Ja, det är mästerskurk. Så det är mer att vi ska hoppa ner och simma, yes. Okej, okay, jag testar då. Det gick! Oh.
Vad kan vi gå härifrån då? Och här. Och en kedja. Oh my god, du trillar ner nu! Nej, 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 nej! Varför är det omburat där? Åh, vänta, behöver vi samla block för att så här, fylla i... rören? Där. Ja, det är en kista där nere. Men då måste vi simma dit. Men då är det bättre att vi är på andra sidan och inte på den här sidan. Jo. Ja, får vi ta en one for the team? Jag har en stol. Vill du ha min stol? Ja, jag kan ta stolen. Jag ska hoppa dit nu, okej? Okay? Så önskar mig lycka till. Kör på! Lycka till! Ett rött block! Ett rött block! Nice! Simba! Simba, Max! Simba! Okej, då har vi ett sånt block. Vi behöver bara ett sånt. Vi behöver ett grönt och ett blått också. Jag först gör en run for, sen så kan ni gå efter. Okej. Okej, nu är det mängder av så här hammar här. Jag kan ha ner! Nej! Jag kommer, Olof! Kom, Steve! Jag kommer! Okej, jag hoppar i också! Okej, jag är här! Placera blocket! Det är en till kista ju! Jag tänker att jag kör för den där kista. Jag bara hoppar in direkt. Och då har vi en till kista, Marcus! Jag tar nästa kista! Jag simmar allt vad jag kan! Okej, jag har blå! Jag har en grön, Okej, här kommer han! Båt? Men det stod endast båtar på en skylt där borta, så jag antar att vi ser dit då. Jag hänger med en av er, okej. Okay. Endast båtar åt i stegen, eller? Ja, jag antar det, så vi får hoppa av här och hoppa. Här är en kista ju! Okej, orange. Oj. Här är en till, lila. Ja, jag har en till kista ju. Magneta. Ja, men det är väl den. Jag har lite pisparinblock här också. Nice. Wow. Här är purple. Vi kan kolla här i. Ja, men jag hoppar in. Ja, jag är med då. För att det kommer vara minst hajare till början. Du bara sitter i vattnet och sen siktar in den och bara... Mamma! Nej, vänta. Jag kunde bara använda en gång. Men du. Kan inte du extenda en bro till oss? Har du block i den kista som är där? Nå, jag tror ner! Hallå, hur går det här nere? Har du använt upp mina tridents? Okej, men jag kan fixa det här, vet ni. Nej! Okej, kom han ut nu. Bra. Okej, okay, cool. Vad är det här? Nu överlevde mina hajar. I alla fall, välkomna till parkeringshuset. Det här kommer ni inte överleva. Så, det kommer förmodligen behöva de här. Och så får jag säga, lycka till. Wow! Men vänta, så det här är ett parkerings... Ja, men då är man väl bara börja hoppa, hörni. Det här är det som du gillar, va, Maj? Ja, jag vet det. Vi ska väl hoppa sen på slime då. Slime? Ja. Men det här kommer gå bra för Max, alltså. Nej, jag gick under inte heller! Men det här kommer gå bra för dig, alltså. Hörni! Nej, det var inget. Nej, men vem var högst? Amen. Men jag är bra på att hoppa. Hoppa lite senare än vad du tror, för du hoppar för tidigt. Ja, så klarar han det direkt. Aktivera steget. Vänta, varför skulle vi inte hjälpa våra kamrat? Jag dog där. Du hade visst ett steg. Men jag lovar att om vi hade hittat en till sån, då kommer vi klicka på den. Du klarar det. Kom igen. Wow! Du får vara först, Parker. Okej, det här är... Nu är det ju läskigt här. Oj, vad lätt det var. Nej! No! Okej, nu förlorar jag den. Nu är det ju spännande här ju. Alltså, nu är grejen. Om jag var en schysst vän och det fanns en knapp så hade jag klickat på den. Vad är jag den riktiga skurken där? No! Olof, jag vågar inte hoppa mer. Ja, jag ser en stege nu. Ja! Men vi ser stegen! Det är precis där klarar det! Hörru, kolla det här! Jag ser lite bricklampor-grejer. Men! Yes! Vi har old boots! Åh!
Va? Vi har bara så arm. Det känns som att det kommer ske en fight. Ja. Och det känns som att vi dör. Ni har lyckats ta er hela vägen till mitt tronrum. Men vill ni ha blå haj så måste ni först besegra mig i schack. Nej, jag ska bara, så jag usar på skit. On guard! Hej! Ta ett blå haj! Kom igen, undersåtar, attackera dem! Men han har en sekundär fas aldrig. Han kallar sina anställda för undersåtar. Okej, kom an då. Han studsar! Ni kommer inte ta mig levande. Vad är det om man skjuter på de här grejerna? Jag kastar stövlar på dem. Ja, jag blå haj. Jag också blå haj. Vi alla har blå haj. Men ska vi dra och ta en liten semester eller? Ja. Ja, men då så. Ni kommer få igen för det här.